välkomna till äventyrskonfirmandernas konfirmation. Roligt att ni kunde komma och det är synd att vi inte kan vara fler, men det finns inte så mycket vi kan göra åt det i coronatider. Nu går jag och hämtar de andra och så ringer vi in konfirmationen. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Vi är samlade till fest och glädje med er äventyrskonfirmander som idag ska konfirmeras. Och vi vill dela den här dagen med er och be om Guds välsignelse. Och de här konfirmanderna är fulla av omsorg för er nära och kära, så de har bett mig att vara extra övertydlig så att ni kan hänga med på vart vi är. Så nu slår vi upp första sidan och då står det så här att vi ska sjunga tillsammans psalm 767. Och det gör vi nu, psalm 767. Thank you.
Låt oss be. Gud, vi tackar dig för äventyrskonfartiden och för den här dagen. Tack för alla tårar, skratt, för samtal om livet och tron. För alla utmaningar och äventyr. Tack för att vi fått finnas där och hjälpt och stötta varandra. Tack för att vi fått växa tillsammans. Låt oss med öppenhet ta emot vad du vill ge oss idag. Kom oss nära med din heliga ande och hjälp oss leva i tro på dig. I Jesu namn. Amen. Låt oss också höra Jesu ord om dopet och tron. Lärjungarna begav sig till Galileen, till det berg dit Jesus hade befallt dem att gå. När de fick se honom där föll de ner och hyllade honom. Men några tvivlade. Då gick Jesus fram till dem och talade till dem. Åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Fadern, Sonen och den heliga Andens namn. Och lär dem att hålla alla de bud jag har gett er. Och jag är med er i alla dagar till tidens slut. Vi har haft förmånen, och nu ser jag vi, ledarna här som sitter lite med ryggen åt er anhöriga. Vi har haft förmånen att följa de här era underbara ungdomar under snart, ja, det har nästan blivit ett helt år nu på grund av den där eländans coronan. Och vi har delat tankar, funderingar med varann och inte minst gjort en hel del äventyr tillsammans i både vått och torrt kan man säga. Era ungdomar har från varje äventyr samlat en grej eller en attiralj från respektive äventyr. När vi gjort äventyren så har vi kopplat dem till den kristna tron på olika sätt, och det är det som äventyrskonfirmanderna nu ska berätta lite grann för er om i sin predikan. Så här kommer den, äventyrskonfirmandernas predikan. Varsågoda. Hej, jag heter Nils. Och jag heter Ella. Här har vi en karbinhake. Den tog vi med oss från vår första Dalslandsläger tillsammans. Och den symboliserar bland annat tillit. Samma sätt som karbinhaken håller i oss när vi ramlar, är Gud här och håller i oss när vi ramlar i livet. Tack. Vi lagade tre rätter och pratade om orättvisa och rättvisa. Tallriken symboliserar att alla i världen inte får äta mat. I Bibeln står det, nu är ingen längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Jesus Kristus. Jag heter Lisa. Jag heter Nelly. I julas höll vi en teater om Jesu födelse. Vi kopplade den här masken med teatern, och den här stjärnan symboliserar den som lyste över Betlehem natten då Jesus föddes. Vi pratade även om och lärde oss om Jesus liv. Vi fick då det här armbandet. Om man hamnar i en svår situation kan man tänka, what would Jesus do? Eller vad skulle Jesus ha gjort?
Hallå. Vi ska berätta om vårt äventyr i Branäs. Jag är Erik. Och jag heter David. När vi var i Branäs åkte vi skidor. Vi pratade även om värderingar och sakrament. Ett sakrament är nattvarden och dopet. Med tanke på nattvarden så bakade vi nattvardsbröd. Dessutom så kollade vi på en film som heter Pay It Forward. Budskapen i filmen var att om man gör något bra för någon annan så kommer något bra hända en själv. Sist men inte minst så åkte vi även hundspann och gick med snöskor. Och det här är grejerna som vi har tagit med oss från äventyret. Hunden symboliserar hundarna från hundspannet och vattnet i kannan symboliserar att det regnade mycket. Tack och hej! Hej, jag heter Agnes. Jag heter Lovisa. Och här har vi en urna som vi tog med oss som ett minne från Ruts kyrkogård där vi lärde oss om döden. Något som jag tog med mig därifrån var att när man kremerar en kropp så väger den lika mycket som en nyfödd bebis. Och vid kyrkogården så såg vi också barngravar och kända Karlstadbors gravar. Och så vill vi även läsa upp ett citat som Nalle Puh en gång sa. Om du lever i 100 år så vill jag leva i 100 år minus en dag så att jag aldrig är tvungen att leva utan dig. Tack. Ett av alla äventyren var att vi var i skogen på en zombiejakt där vi bland annat lärde oss att tända eld, HLR och att göra knopar. Därifrån tog vi med oss ett par tändstickor och ett rep. Vi pratade om vårt ansvar för skapelsen. Vi gjorde även ett kontrakt som vi skrev på för en bättre värld. Vilket bestod av 3 punkter. Första, åka buss eller cykla eller gå om man kan till skolan. Andra, stanna hemma om man är sjuk. Och tredje, ta ställning om det sker något orättvist i omgivningen. Hej igen. På vårt sista äventyr så spelade vi golf, men vi illustrerade också om Jesus 3 sista dagar, påskens händelser, och vi spelade dessutom paparazzis. Jesus dog och uppstod för vår skull, för att vi ska få evigt liv. Jesus sa, gör det med er alla dagar till tidens slut. Kära äventyrskonfirmander, idag har vi samlats här för just er. Kommer ni ihåg när vi åkte till Dalslands aktiviteter? Där sov vi i tippi och i -10 grader. Man skulle verkligen kunna tro att det var vinter. Men det var ju bara början av oktober. Där fick ni testa på en massa saker, såsom att spänna fast sig i en sele och en kabinhake. Och gå ut på en höghöjdsbana som var allt mellan 2,5 till 17 meter hög. Ni var sjukmodiga. Det var inte bara där som ni spände fast er i selen och kabinhaken, utan även när ni åkte zipline. Där fick ni gå upp för stegen och ta ett steg ut i luften och känna den där frihetskänslan. Att bara sväva över trädtopparna i över 0,5 kilometer innan ni greppade tag i snörena och sätter ner fötterna på marken. Och det är det ni gör just nu igen. För var konfirmationen steget in i vuxenvärlden? Och kanske är det inte riktigt så just nu. Men visst är det ett steg, en milstolpe. Men vad händer nu?
Det finns inga garantier i livet. Inga garantier för att allting kommer att gå bra. Vi kan inte veta till 100% säkert att linan håller. Det är som med Gud. Minns ni konfirmander att vi pratade om det? Det finns inga garantier. Inget sätt att vara 100% säker. Vi kan bara hoppas och tro att när vi kastar oss ut i livet med allt vad det innebär, att det finns något eller någon som kan ta emot oss och bära oss. Det är den tron vi får bära med oss ut i det äventyret som är livet. När vi gick in i den här kyrkan så bar ni in massa saker som visar vår gemensamma upplevelser och den tid vi har haft tillsammans. Men, och då vi även har pratat och delat om tro och om livet. Men det var en sak som vi bar in som vi inte har tagit upp. Och det var korset längst fram. Och den får helt enkelt symbolisera konfirmationen. Vårt sista äventyr tillsammans i den här konfirmationsgruppen. Men konfirmationen är inte slutet utan bara början på ert liv. Ni bar in korset som konfirmander. Men ni bär ut det som äventyrare och som vänner. Och förhoppningsvis så ses vi igen. Tack för detta år. Jag fullgör mitt uppdrag och berättar att vi har kommit till den sidan där det är en grön liten markering eller rund ring där det står värdefull. Och längst upp där så står det psalm 791. Så vi sjunger den tillsammans. Psalmen 791. Du vet väl om att du är värdefull. Låt oss nu tillsammans med våra anhöriga stämma in i den tro som vi är döpta till. För era anhöriga, ni kan läsa innantill, konfirmanderna kan den utantill.
Vi tror på Gud, Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Detta är den tro som vi är döpta till i Kristi världsvida kyrka. Och i den tron så får vi leva och dö och uppstå till evigt liv. Och jag frågar er, vill ni konfirmeras? Ja! Fall på knä och varsågod och sitt ni andra. Låt oss be. Gud, tack för att du i dopet kallar oss att följa dig. Sänd din goda ande att hjälpa konfirmanderna. Ge dem styrka och mod att leva som kristna. Led dem på dina vägar och var dem nära. Fyll dem med tillit och glädje. Amen. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Må Guds goda ande leda dig på alla dina vägar. Amen. Kära nykonfirmerade, ni är kallade att följa Jesus Kristus och ni är burna av hans kärlek. Och ni får hämta kraft i Gud. Lev öppna för Guds ande så att ni varje dag kan ta emot både vägledning och hopp. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Och nu kommer Alma, Erik och Ella be en förbön. Vi ska naturligtvis be tillsammans, men de leder oss i den bönen. Så ni kan komma fram, varsågoda och sitt ni andra. Alma, Erik och Ella kommer fram och de här orden som de ber, det är en sammanställning av alla konfirmandernas ord och böner. Så det är inte säkert att den som läser den har skrivit just det stycket. Gud. Hela livet är ett stort äventyr. Ibland är det roligt, ibland är vi rädda och ibland känns det nästan som att vi inte kommer klara av det. Hjälp oss orka. Hjälp oss klara av varje dag, en i taget. Hjälp oss på våra jobb, hemma eller i skolan.
med matteprov eller grammatik eller vad vi kämpar med, så vi klarar våra uppgifter så bra vi kan. Tack för att du är med oss, Gud. För att du hjälper oss när vi blir ledsna. För att du finns där under våra svåra stunder. Och för att du bär oss när vi själva inte orkar. Vi ber alla som på olika sätt är drabbade av corona, var med oss och dem. Gud, tack för livet vi fått. Tack för att vi finns och för att vi får vara de vi är. Tack för sånt som är gott i livet, som choklad och fruktsallad. Tack familj och vänner. Gud, vi vill göra gott, men ibland tar vi fel beslut i livet. Ibland gör vi saker fast vi vet att det är fel. Förlåt oss när vi säger och gör saker för att vi blir arga, när vi är jobbiga. Hjälp oss att förstå när vi gjort fel så att vi kan bli bättre. Och hjälp oss att förlåta varandra. Tack för alla chanser vi får och för varje dag, och för att varje dag är en ny chans och ett nytt äventyr. Gud, vi ber för den hela vår jord och för kyrkan i världen. Vi är en del av den. För det som är gamla, för det som är unga och för det som är mitt i livet. Gud, var med oss nu och för alltid. Amen. Nu har vi kommit till den sidan där det står sändningsord längst upp. Sändningsord. Och på den sidan så hittar vi tillredelsesalmen 727. Salmen 727. Låt oss be. Lovad är du, Gud, du som bär och uppfyller universum. Lovad är du i Jesu Kristi liv, död och uppståndelse. Uppenbara kärlekens djupaste hemlighet. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: ta och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han kalken, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna kalk är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre,
Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, kom med din helige ande och gör oss delaktiga i din kärlekshandlingar. Förvandla oss genom din andes kraft så att vi i våra liv förverkligar din kärlek och bereder väg för ditt rike ibland oss. Din är all ära och härlighet i evighet. Amen. Vi ska tillsammans be den bön som Jesus Kristus själv en gång lärde sina lärjungar att be för snart 2000 år sedan. Och som rubrik på den så står det Herrens bön. Och den finns längst ner på högersidan. Vi har en hand på vänstersidan och längst ner på högersidan i det uppslaget. Låt oss be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Guds frid vare med er. Kom, för nu är allt tillrätt. Har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar er till evigt liv. Amen. Gå i Herrens frid. Och nu kommer de här nykonfirmerade att dela ut nattvardsbrödet till sina anhöriga med spritade händer. Thank you.
Vi har nu tagit emot vår Herre Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Jesus, tack för att du möter oss i bröd och vin. Tack för att du är med oss idag och alla dagar. Tack för att vi kan ge din kärlek vidare. Amen. Då har vi kommit till den sista sången vi ska sjunga tillsammans, och det är på den sista sidan. Det står psalm/sång, så länge jag lever. Vi sjunger den tillsammans. Vi ska nu ta emot välsignelsen ifrån äventyrens, kärlekens och hoppets Gud. Och vi kommer att sjunga välsignelsen för er. Sebe.